Vi tittar på inställningarna och vi går från kugghjulet till e-post. Och i första avdelningen hittar vi automatiska svar. Här väljer du att skicka automatiska svar genom att klicka på knappen och du kan bestämma på förhand när de automatiska svaren börjar skickas och när de upphör att skickas. Du behöver alltså inte manuellt gå tillbaka och kryssa för det här. Här skriver du meddelande som skickas inom organisationen, alltså till alla Vasa stads användare. Vill du ha ett annat svar till avsändare utanför Vasa stad, skriver du in det här. Övrig e-post innebär att Outlook bestämmer själv att vissa meddelanden från vissa avsändare är mindre viktiga för dig och sorterar den e-posten i en skild mapp. Om du inte vill ha den här funktionen i bruk, ta bort kryssen och spara. Du kan ha olika regler för inkorgen, så att till exempel meddelanden från vissa avsändare hamnar automatiskt i en projektmapp. Eller meddelanden som har ett visst namn i rubriken. Skräppost kan rapporteras automatiskt och ju fler som gör det, desto mindre skräppost kommer alla att få. Och här följer olika inställningar om hur meddelanden visas. I följande kan du välja att blockera eller tillåta vissa avsändare. Om du till exempel får väldigt mycket skräppost från en viss avsändare så kan du blockera just den. Har du en avsändare som du litar på och vars dokument och bilder i meddelanden får visas så skriver du in den här. Du kan ansluta andra e-postkonton om du vill. Och vidare befordra mail från ditt Vasa-konto. Och då skriver du in e-postadressen här. I följande del väljer du hur du ska hantera bifogade filer. Du kan alltid fråga eller så föreslår den alltid att bifoga OneDrive-filer. Fördelen med OneDrive-filer är att du kan återkalla och ändra på en bilaga när som helst. Och i det följande kan du bestämma hur meddelanden, hur konversationer och hur listor kommer att synas. Och genom att klicka så ser du ungefär hur det kommer att se ut. Här redigerar du e-postsignaturen och bestämmer när och var den kommer. Du kan ta bort en förhandsgranskning av en länk om du vill. Under meddelandeformat så kan du till exempel bestämma vilken font du vill använda i alla dina mejl. Och meddelandelistan kan också ändras så att avsändare kommer först eller ämne först. Snabbåtgärder kan du också redigera om du till exempel inte vill använda flagga. Kan du byta så att du använder istället arkivera. Och läsfönstret kan ändras enligt följande sätt.